Vad är en fond? Mycket bra fråga! Här ska vi gå igenom dels vad en fond är, vad den är bra för, hur man bygger en fondportfölj och vilka fonder man ska välja i den här fondportföljen. I det här avsnittet kommer vi att prata om aktiefonder. Vi kommer att prata om att de kan vara aktivt förvaltade och passivt förvaltade. Och när de är passiva då kallas de för indexfonder. Men vi kommer också att prata om räntefonder. Vad är det för någonting? Och blandfonder, hur fungerar de? Det vi inte kommer prata om, men jag vill ändå nämna så att ni vet att de finns, det är hedgefonder. De har friare tyglar, större mandat. De andra är lite mer uppstyrda, som är inom den här ramen. Och det är de vi kommer att fokusera på. Och då börjar vi med att prata om en aktie. Den här aktien får bli ett exempel så vi förstår vad en fond kan vara. Sätt att vi har den här aktien och köper den för alla pengar vi har. Vi gillar den här aktien, vi tror på den. Det finns bara ett problem. Vad händer om bolaget går i konkurs? Då rasar aktien på börsen. Då förlorar vi alla våra pengar. Det som är bättre det är att ta flera aktier. Problemet är bara om vi ska ha en massa olika aktier. Då måste vi hålla koll på en massa olika aktier och veta vilka vi ska välja. Och Det är inte alltid så lätt. Sen kommer problem nummer två. och det är Ska vi hålla koll på alla aktier vi nu köpt någon kanske går dåligt, Ska vi köpa mer? Ska vi sälja av? Någon har gått jättebra. Ska vi ta hem vinsten? Ska vi köpa mer? Det är alltid frågor man måste ställa sig när man håller på att köpa och, och sälja aktier själv. Men det finns en lösning på detta. Det är att man köper en fond. Och i det här fallet är det en aktiefond. Och det är aktier som har valts ut av en fondförvaltare. Och de har valts på grund av att som tror att det är de som är bäst och spenderar sin dag på att läsa på om sin bransch, om sina aktier för att göra så bra beslut som möjligt. Men ibland är det inte en person, utan det kan vara ett index. Det är alltså helt datorstyrt. Indexfonder, där investerar man utefter satta kriterier. Och Det kan vara att det är de mest omsatta bolagen på en börs. Det kan vara att det är de största bolagen på en annan börs. Det finns olika kriterier för olika indexfonder. Gemensamt med dem är att det i alla fall är inga känslor är inblandade. Det liksom sker automatiskt. En annan gemensam sak är att ofta har indexfonder klart lägre avgift än motsvarande aktivt förvaltade fonder. Och hur tjänar man pengar på en aktiefond, vare sig den är aktiv eller passivt förvaltad? Jo, när aktierna i fonden går upp i värde, då tjänar man pengar som investerare i dem. Men man måste inte investera i bara aktier. Man kan också investera i räntefonder och få ränta. Och räntefonder innehåller obligationer. Obligationer, det är ett krångligt ord för att egentligen säga lån. Det kan till exempel vara företagsobligationer. Då lånar man ut sina pengar till ett företag. Säg Volvo, Hennes och Mauritz. Och för att man gör det så får man en ränta som investerare. Det kan också vara att räntefonden lägger pengarna i statsobligationer. Kanske man lånar ut till ett land som Sverige eller norska staten och så vidare. Fördelen med en räntefond jämfört med att köpa obligationer själv, det är att obligationer är fruktansvärt svåra att köpa som privatperson om man inte har jättemycket pengar. Det är det ena problemet. Det andra problemet är att även om du har råd att köpa en obligation så vill du ju ha flera. För att ifall en obligation går dåligt, då ska du inte förlora alla dina pengar. Precis samma logik som vi hade med att man inte ska ha en aktie, utan flera. Så samma fördelar som finns med att ha en aktiefond eller indexfond finns också att ha med en räntefond. Men det behöver inte vara antingen det ena eller det andra, utan det kan också vara en blandning. De kallas för blandfonder. Ofta innehåller de en del aktier och en del räntor. måste inte vara 50-50. Men även om man inte måste välja aktier eller obligationer själv utan kan investera via en fond, så måste man fortfarande välja en fond. Hur ska man tänka? Jo, men när man går in på en fondsida, som det ser ut så här på Nordnet, så ska man kanske framför allt kolla på risken. Är risken 1 av 7, så att det är bara en plupp, då innebär det att det är en låg risk att investera i den fonden. Och är det så att det är 7 av 7 pluppar, då är det väldigt hög risk. De allra flesta fonder är någonting mitt emellan 1 och 7. En annan viktig grej att hålla koll på, det är avgiften och den står här. I det här fallet är det 0,4%. När vi kollar på avgift så kanske det inte låter som jättemycket om det är 1% i avgift eller 2% i avgift eller till och med 3% i avgift. Här ska man dock veta att om man sitter i en fond väldigt länge så blir även små skillnader i avgiften stora belopp över lång tid. Men när betalas den här avgiften? Ja, det är inte på en gång eller 1 januari. Utan den här avgiften dras lite varje dag. Så man tar den här avgiften, delar det på 365. Så man får en liten, liten, liten avgift som dras varje dag, som tillsammans på ett år blir den årliga avgiften. Men det kan finnas fler avgifter än bara den här årliga avgiften. Och för att hitta dem och vara extra noga då kan man trycka på ja, “Köp” och sen så trycker man på “Kostnadsredovisningen”. Och då kommer vi till den här sidan. Där skriver man in sina belopp man vill investera, hur länge man har tänkt investera och sen om man vill räkna med både försäljning och köp eller bara köpet. Och på det sättet så får man en redovisning i exakt hur mycket avgift det är. Och i det här fallet var det faktiskt lite mindre än den årliga avgiften för den är avrundad. Så håll koll på avgiften och ha med dig beräkningen när du väljer en fond. Men det kanske allra viktigaste när man väljer en fond, det är ändå innehaven. Vad äger den för någonting? Och det står ju faktiskt här ganska enkelt. Det här är en teknikfond och då innehåller den mycket Apple till 22 procent, Microsoft, Nvidia och så vidare. Olika fonder innehåller olika saker och det är bra att veta vad det är man faktiskt får i den här fonden. Så vi har gått igenom att det är bra att inte investera i en aktie utan flera och det får man via en fond. Så räcker det med att jag köper en Sverigefond och är klar. Vissa tycker det. Vissa ser dock en risk med att om jag har investerat allt i en Sverigefond, vad händer om Sverige som land går dåligt? Då förlorar jag väldigt mycket pengar för att alla mina aktier investerar i Sverige. Så det man kan göra istället är att man investerar i en globalfond eller fonder i Europa, tillväxtmarknader för att få en global spridning så att även om Sverige går dåligt som land så kanske USA och Nordamerika går jättebra. kanske kompenserar. Okej, nu har vi flera aktier i flera olika länder runt om i världen. Är det lugnt? Ja, Problemet är bara, tänk om alla bolagen där håller på med olja? Vi har massa oljebolag i hela världen. Vad händer om oljepriset går ner? Ja, även om vi har investerat i massa olika länder, i massa olika aktier så är alla beroende av oljepriset. Går oljepriset ner förlorar vi väldigt mycket pengar. Så det vi vill ha är flera branscher, till exempel teknikbranschen eller läkemedelsbranschen. Många branscher, många länder. Och till sist, hur vill du ha det? Ett vanligt sätt är att börja med globalfond som bas. Och även om globalfond låter som att den investerar i hela världen så ska ni faktiskt veta att globalfond är väldigt tungt i USA och framförallt den är inte helt global. Till exempel Kina, Indien och flera andra tillväxtländer ingår inte i en globalfond. Det löser man ganska enkelt genom att krydda på med tillväxtmarknadsfonder. Ja, nu får vi en stor del av världen, men också tillväxtmarknaderna som inte ingick här. Sen kanske vi tycker att ja, globalfonden innehåller väldigt mycket i USA. Det är nästan två tredjedelar, vilket det oftast är. Vi vill ha lite mer Europa än så. Ja, men då kan vi lägga till att det är en Europafond också som ska vara med här. Och nu har vi flera olika geografier, men du kanske tänker var det inte också sektorer vi skulle blanda, inte bara geografi? Och det stämmer, men ofta brukar det vara ganska stor blandning automatiskt i en globalfond, tillväxtmarknadsfond eller Europafond. Men du kanske vill investera extra mycket i en sektor. Du kanske tror jättemycket på läkemedel i framtiden eller jättemycket i teknikbranschen. Vill du ha mer teknik i din fondportfölj? Addera då en teknikfond. Vips så har du ditt sparande precis så som du vill ha det. Nu har vi gått igenom dels fördelarna med att ha en fond. Man får riskspridning i flera olika aktier eller obligationer om det är en räntefond. Och dessutom, om man väljer flera olika fonder, då kan man också få diversifiering i geografi eller sektorer. Och det är fördelar till att få riskjusterad avkastning, det vill vi ha. Men det finns ett knep till. Månadssparande. Så här funkar det. Så När man månadssparar väljer man en viss summa som ska sparas i fonden automatiskt varje månad. Precis som det låter. sätt att det är 500 kronor vi månadssparar i fonden. Då köper vi här. Vi börjar där. Nästa månad köper vi den lite billigare. Och så fortsätter vi. Och Som ni märker, vi köper både när det är lågt i fonden och när det är lite högre kurser i fonden. Och genomsnittet är att vi varken får bara de höga kurserna eller bara de låga kurserna, utan vi får inköpspriset någonstans mitt emellan högt och lågt. Och det här innebär en lägre risk än om man till exempel gör på det andra sättet. Att man tar alla sina pengar och köper på en och samma gång. För risken är att fonden precis därefter förlorar i värde och då förlorar du allt på en gång. Så när man månadssparar fördelar man ut sina inköp och minska risken att man har tajmat börsen eller fonden dåligt. Och du tänker, okej, okay, hur kommer jag igång med att månadsspara? Hur gör jag allt detta? Jo, du går in på Nordnet. Blir kund om du inte redan är kund, så trycker du på Mina sidor. Och här så har vi en månadssparflik. Klicka på den. Då kommer du hit. Och här har du några val att göra. Det ena valet det är Nordnet One. Här finns det färdiga fondportföljer att investera i som är anpassade efter risken man vill ta. Är man försiktig av sig, då kan man ta Nordnet One Försiktig. Det är 30 aktier, så går börsen upp följer man med till viss del. Men framförallt, skulle börsen rasa, då är det 70 räntor som ger ett bra skydd ofta när börserna faller. Vill man vara lite mer risk så kan man ta Nordnet One Balanserad. Nu är det 60 aktier, 40 räntor. Och vill man vara offensiv, då tar man Nordnet One Offensiv 100% Aktieexponering. Men du kanske inte vill ha en färdig fondportfölj som Nordnet One, utan du vill ha egna fonder du har valt, men behöver lite hjälp. Då har vi en knapp för det. Hjälp mig att hitta fonder. Här väljer du fonderna själv, men vi hjälper dig att guida dig så du väljer rätt typ av fond som passar dig. Men du kanske är expert, sett den här videon och tänker det här kan jag fixa helt utan hjälp. Hitta fonder själv kan du klicka på och då kommer du igång. Så in på nordnet.se och dra igång månadssparandet eller via appen. För det här kan man göra både på hemsida och appen. Och nu vet ni vad en fond är, vad de är bra för, att det finns olika fonder, fördelarna med att månadsspara och hur man kommer igång. Lycka till!